Hej och välkomna till en ny video med mig, Fridolf Karlsson. I den här videon kommer jag att avsluta de videor som jag gjort på de 4 Epic Battle-seten från Ninjago Legacy från vintern 2021. Och jag ska då avgöra vilket av de här 4 seten som är bäst. Och jag har då med set nummer 71730 Epic Battle-set Kai vs Skullkin, set nummer 71731 Epic Battle-set Zain vs Nindroid, set nummer 71732 Epic Battle-set Jay vs Serpentine och set nummer 71733 Epic Battle-set Cole vs Ghost Warrior. För att då avgöra vilket av de här seten som är bäst så har jag med mig en tabell jag gjort. Och jag kommer då att jämföra följande kriterier: huvudbyggena, sidobyggena, lekbarheten, minifigurerna, de transparenta versionerna av de gyllene vapnen och PPP. Så det sätt som jag tycker är bäst i de olika kriterierna får 4 poäng, 2 får 3 poäng och så vidare. Och sen ska vi se vilket sätt som har flest poäng när vi gått igenom alla kriterier. Så jag tycker vi sätter igång. Vi sätter igång direkt med den första kategorin som är huvudbyggena. Och vi har då alla 4 huvudbyggen här. Och 1 poäng kommer jag att ge till Kai vs Skullkin. Det är den här tempelporten. Den är väldigt simpel faktiskt. Och det finns inget djup i den överhuvudtaget. Den är bara en enda knopp bred. De har liksom försökt göra det liksom lite mer intressant genom att lägga till det här trädet. Men jag tycker inte att det räcker, därför att det känns bara ganska plant och inte så speciellt i resten av bygget. 2 poäng kommer jag att ge till Cole vs Ghost Warrior. Det här bygget är faktiskt väldigt häftigt om man ser det från rätt håll. Och om man då tittar ovanifrån så ser det inte så bra ut. Taket går liksom i zigzag här, ser vi. Och man ser klart och tydligt den här teknikbiten. Och det passar inte alls in i färgkombinationen. Annars är det här bygget väldigt bra. Den här lampan tycker jag om. Och det finns mycket plats att ställa minifigurer och det finns liksom häftiga tillbehör. Men taket gör så att den bara får 2 poäng. 3 poäng kommer jag ge till Zain vs Nindroid. Den här tankstationen är faktiskt väldigt häftig. De har fått in lite fina former och har en bra färgkombination. Och det är ändå relativt stort. Så det är ett bra bygge. Jag lyckades med. Så det får 3 poäng. Och 4 poäng kommer sen gå till Jay vs Serpentine. Det här är en väldigt cool ormstaty. Med en hel del häftiga bitar och lite liksom coola former och vinklar på sakerna. Så 4 poäng kommer den få. Nästa kategori är då sidobyggena. Och här kommer jag ge 1 poäng till Cole vs Ghost Warrior. Det är bara ett litet bord med en korv i. Så det är väldigt svagt bygge. 2 poäng kommer jag ge till Jay vs Serpentine. Väldigt simpel, en liten stenbyggnad med lite bambuskott. 3 poäng kommer jag ge till Zain vs Nindroid. Den här balkongen är ju väldigt simpel, men den är bättre än den förra. Är ett så stort jämförelse. Den här staketbiten är ju väldigt häftig. Det finns rätt så mycket utrymme också. Och 4 poäng kommer jag ge till Kai vs Skullkin. Den här tärningsdockan tycker jag är häftig. Innehåller bra bitar. Och den funkar också väldigt bra. Kan vara väldigt användbar om man vill leka eller även göra som motionfilmer som jag gör. Så, det var då sidobyggen. Så, nästa kriterie är lekbarhet. Och helt ärligt så innehåller ingen av de här sätten någon särskilt bra lekbarhet. Alla innehåller en sån här spinitsu och de funkar väldigt bra. Så innehåller alla också 2 minifigurer så man kan köra lite rolllekar. Och alla innehåller också transparenta versioner av de gyllene vapnen. Så det som de kommer avgöra är då hur bra lekbarhet själva byggena har. Och 1 poäng kommer jag här att ge till Jay vs Serpentine.
Jag ska flytta fram byggena. Det finns inte mycket lekbarhet här. Man kan knuffa lite på den här bambuskotten. Man kan typ röra huvudet på ormen upp och ner. Man kan röra lite grann på den här. Så. Ingen vidare lekbarhet på den. 2 poäng kommer jag att ge till Zane vs Nindroid. Så vi kan ta fram de här byggena. Det finns inte så mycket direkta lekfunktioner här, men det finns ändå en hel del lekbarhet. Det finns ganska mycket utrymme som man kan ställa minifigurer på i de här byggena. Man kan dessutom koppla ihop de båda byggena så här. Så man får lite större bygge. Det finns någon funktion man kan köra med Nindroiden. Att man sätter den här. Så. Och sen kan man då dra ner den här. Så sitter han där och laddar. Så. 2 poäng till dem. 3 poäng kommer jag att ge till Cole vs Ghost Warrior. Det här lilla sidobygget erbjuder egentligen ingen lekbarhet alls. Men det stora bygget innehåller en hel del. Det finns lite funktion här att man kan vippa på den här lyktan. Sen finns det en hel del utrymme att ställa minifigurer på. Och det finns också lite utrymme på baksidan. Man kan ställa minifigurer i marknadsståndet. Så man kan köra lite rolllekar. Så finns det också en hel del roliga tillbehör som man kan använda. Så 3 poäng till det sättet. Och det innebär att 4 poäng går till Kai vs Skullkin. Den här då träningsdockan snurrar väldigt bra. Och i det här templet kan man då ställa ett vapen som de 2 minifigurerna kan slåss om menar jag. Så det blir lite rollspel. Man kan också röra på det här trädet lite grann. Så. Det var lekbarheten det. Så. Nästa kriterie är minifigurer. Och det är nog den svåraste. Därför att alla sätten innehåller väldigt bra minifigurer. Men 1 poäng kommer jag ändå ge till Jay vs Serpentine. Den här Jay-minifiguren är inte lika bra som de andra ninjorna. Den ser lite grann som en typ pyjamasdräkt. Med vit och blått i randigt passar inte in på Jay. Och den här Serpentine-minifiguren. Han har inte för liksom starka färger som inte riktigt passar in på en Serpentine. Så den kom på 1 poäng. 2 poäng går sen till Kai vs Skullkin. Jag tycker väldigt mycket om den här Kai-minifiguren. Särskilt den nya hår-bandana-kombon. Men skelettet det är inte lika intressant. Vi har fått många legacy-skelett. Och det enda som är annorlunda är ansiktet. Och man ser helt ärligt inte mycket skillnad på det här ansiktet och det gamla. Så 2 poäng till dem. 3 poäng kommer jag ge till Zane vs Nindroid. Jag tycker väldigt mycket om den här Zane-minifiguren. Jag skulle säga att det är den bästa ninjan från den sätten. Man får hans nya då hårbit och väldigt häftigt tryck och väldigt ovanligt för sig, men det passar ändå väldigt bra in. Och den här Nindroid-minifiguren är också väldigt häftig. Men det har funnits mycket bättre Nindroid-minifigurer över åren. Så 3 poäng till dem. Så. Och 4 poäng går då till Cole vs Ghost Warrior. Det här spöket är väldigt häftigt. Den har den häftiga spöksvansbiten. En ny färg på den här ninja-masken. Väldigt häftigt ansikte. Och bra tryck på kroppen också. Och Cole-minifiguren är också väldigt häftig. Färgkombinationen passar väldigt bra in på Cole. Och så får man hans hårbit. Och det är alltid kul för hårbitarna till ninjorna. Och så 4 poäng till dem. Så
Då är det bara 2 kriterier kvar. Nästa kriterie är då de transparenta versionerna av de gyllene vapnen. För alla sätten innehåller då lika många vapen och det är då samma delar men det är olika färger. Och jag skulle säga att den sämsta färgen är från Cold vs Ghost Warrior. Den här transparent svarta. Jag tycker inte att svart är en färg som borde vara transparent. Eftersom att man ser knappt igenom ändå, eftersom att det är en så mörk färg. Och det passar inte till någon av ninjorna tycker jag. 2 poäng kommer jag ge till Jay vs Serpentine. Som då hade transparent neongröngula. Det är en så häftig färg. Men jag tycker inte att det passar på Jay. Därför han är den blåa ninjan. Och det passar inte riktigt på någon annan av ninjorna heller. 3 poäng kommer jag ge till Kai vs Skulkin. Det vill säga det röda vapnen. Transparent rött, det är alltid en häftig färg. Och det passar in väldigt bra på Kai. Och de ser bra ut. Och 4 poäng kommer jag ge till Sane vs Nimdroid. Den här färgen är väldigt bra. Jag tycker mycket om transparent blåa delar. De ser verkligen liksom isiga ut. Passar väldigt bra in på Sane. Och passar också in på Jay också. Mycket bättre än de gula. Så, då är det bara en kriterie kvar. Då är vi framme vid den sista kriterien. Nämligen PPP. För er som inte vet så betyder PPP Price per point. Och det är då hur mycket varje bit kostar i ett set. Och alla de här seten kostar lika mycket. Även om priserna kan variera beroende på vilken affär du köper dem i. Så kommer det ändå kosta lika mycket inom affären. Och det innebär att det sättet som har minst delar därmed har sämst PPP. Och därför så kommer det vara lätt att dela ut poängen här. Så det sättet som innehåller minst delar och därför har sämst PPP är Cold vs Ghost Warrior med 51 bitar. Så de får 1 poäng. 2 poäng går till Sane vs Nimdroid som innehåller 57 delar. 3 poäng går till Kai vs Skulkin som innehåller 61 delar. Och 4 poäng går till Jay vs Serpentine som innehåller 67 delar. Så, nu har vi delat ut alla poängen. Då ska vi se vilket sätt som vann. Nu är det då dags för sanningens ögonblick. Vi ska se vilket av de här sätten som är det bästa. Vi får se då. Nu kan vi se totalen. Okej. Vi ser att på 4:e plats kommer Cold vs Ghost Warrior med 13 poäng. 3:e platsen går till Jay vs Serpentine med 14 poäng. Och på delad 1:a plats hittar vi Kai vs Skulkin och Sane vs Nimdroid på 17 poäng. Inte helt förvånande om jag ska vara helt ärlig. Så, det var allt jag hade för den här videon. Då vet ni att om ni vill då köpa något av de här sätten så är det antingen Kai vs Skulkin eller Sane vs Nimdroid som ni ska köpa. Så, tack för att ni kollade på den här videon. Glöm inte att likea och prenumerera och kommentera och göra allt sånt kul. Så syns vi i nästa video.